Because of the birthday kid over there. And the birthday kid keeps insisting that he totally understands Swedish, so I kommer ta det här i svensk. Close enough. Som ni säkert listat ut så är programmet ett enda stort medley. Det är ungefär 40 minuter långt. Och kameror är helt okej, mobiler är helt okej. Helst ljudlöst, helst utan mix. Vill du kasta? Close enough. Thank you.
Thank you.
Thank you.